God morgon allesammans och varmt välkomna till kökets middag. Idag blir det asiatiskt här. Jag ska nämligen göra en jättesmarrig chickenburger. En kycklingburgare som är krispig och god tack vare lite panko som vi panerar i. Till det så kommer det bli lite hoisinsås, superenkelt. Och sen en svartpepparmajo som jag bara smaksätter helt enkelt majonnäs med. Lite avokado och inte minst lite syrad lök i risvinäger. Och den ska jag sätta igång med. Jag tycker att löket måste på hamburgare. Om det är stekt, rå eller som i det här fallet lite syrad eller picklad. Supergott. Och här har jag bara blandat socker, lite salt och risvinäger. Som är något som man oftast brukar använda till exempel när man gör sushiris. Och det tycker jag ger en god syra just när vi ska kombinera och få de här lite asiatiska tonerna. Superenkelt att göra själv. Nu är det dags att börja med kycklingen och jag har tagit upp min kycklingskärbräda såklart. Sen har jag kycklingfilé och de här kycklingfiléerna kommer jag dela på mitten, varje. Och sen banka ut det till 4 stycken tunna små kycklingsnitslar nästan kan man säga. Som jag sen kommer dubbelpanera, alltså först i mjöl med lite salt och peppar i, sen ägg och slutligen panko för att få den här riktigt krispiga, goda ytan. När man steker kyckling som är panerad i panko ska man tänka på att inte ha för hög värme. För då kommer man att få en bränd panko i och med att det är liksom som en surdeg eller vetedeg som bränner lättare än själva kycklingen. Så lite medium temperatur och sen ganska mycket olja och smör så man får den här goda härliga ytan. Under tiden de här står och fräser och får en härlig gyllene färg ska jag ta och smaka upp lite majonnäs med nymalen svartpeppar och skiva upp avokado. Är vi klara? Det enda som återstår är att rosta bröden. Och det tycker jag är ett måste när man gör hamburgare. Att rosta på bröden lite. Vare sig man har liksom hembakta hamburgbröd, brochbröd eller vad man nu använder. Färdigköpta från affären som vi har idag. De är färdiga, mina asiatiska kycklingburgare. Krispig, god kyckling, lite hoisinsås och krämig avokado. Jag säger mums, och det tror jag du också gör. Receptet hittar du på köket.se. Och imorgon, då ska det bakas, så missa inte det.